har blivit dags för punkt 2 på min bucket list, vilket alltså är att jag ska lära mig lösa en sån här Rubiks kub. Om du inte vet vad en Rubiks kub är så ser den ut så här. Det är en kub och man kan vrida åt både det hållet och det hållet, och alltså åt alla håll. Och själva utmaningen är då, för det här är bara en sån här hjärngympa-grej antar jag, det finns liksom inget syfte egentligen, men själva utmaningen är då att man ska få en sida med bara liksom de blåa små kvadraterna på till exempel, på det här sättet, alltså att man ska försöka, alltså jag blir galen, jag fattar inte hur man gör. Man ska få en sida med alla blåa, gula, gröna, röda, alltså att den ska vara täckt helt enkelt, utan bara gula. Alltså, ja, ni fattar nog vad själva utmaningen är. Och jag hade en sån här när jag var liten, som jag har spenderat fruktansvärt mycket tid med, alltså för att jag vill bara lära mig lösa en sån här. Jag vet inte varför, och därför så känns det som att jag ville ha det på min bucket list, för att lilla Therese, den lilla 6-åriga Therese, hade varit så jävla imponerad ifall vuxna Therese lärde sig att lösa en Rubiks kub. För fan, alltså lilla Therese hade bara, oh my god vad hon är cool. Så jag måste bara för min egen skull lära mig att lösa en sån här Rubiks kub. Gud, jag blir helt besatt av den, jag kan inte prata samtidigt. Och när jag berättade i min video, när jag berättade om min bucket list, när jag läste upp alla olika punkter, så var det flera stycken som sa till mig att det är inte så svårt som det verkar, utan man kan lära sig typ genom att läsa sig till, alltså det finns något tankesätt, något slags mönster eller jag vet inte. Lisette heter en tjej som har mejlat mig som skriver: det är inte alls svårt faktiskt att lära sig att lösa en Rubiks kub. Det finns en bra hemsida med enkla instruktioner på www.dukanfixakuben.se. Ja, så att vi sätter väl igång. Vad gör du? Men nu får du ge dig. Okej, nu är det ett par dagar senare och jäklar vad jag spenderar tid med den här kuben. Alltså jag har på riktigt alltså haft med mig den här i fickan vart jag än har gått. Och ni ser, den är ganska stor, man kan ju ta den i jeansfickan. Jag har haft med mig den här på promenad, jag har haft med den på möten, jag har haft med mig den liksom när jag har tränat, jag har haft med mig den, jag har suttit med den på middagar, jag hade med mig den, alltså överallt. Jag är helt besatt utav den här lilla tredimensionella pusslet. Alltså jag måste lösa den. Det har varit så satans svårt och jag har inte fattat instruktionerna som stod på dukanfixakuben.se, så heter det. Och jag bara, vad fan, alltså hur fucking svårt ska det vara? Alltså jag har blivit galen, men jag har samtidigt inte gett upp, för jag gav mig fan på att jag skulle lösa den här kuben. Så jag tänker nu att på ett försök då så ska jag försöka lösa den här kuben. Så nu får jag visa vad jag går för. Så jag kommer bara använda den här kameravinkeln så att jag inte håller på och klipper mellan så att det ser ut som att jag fuskar. Utan bara ett klipp, nu en tagning. Men jag kanske kommer snabbspola lite grann för att eventuellt så går det inte så himla fort. All right, slutpratat, nu upp till bevis. Klarar hon, alltså jag, Rubiks kuben? Okej, kör. Jag kan. Alltså, jag äger den här kuben. Jag är så jävla nöjd över att jag har klarat det. Som ni såg så tar det lång tid för mig. Man har ju sett på tv folk som kan lösa på typ 10 sekunder och sånt där. Så att uppenbarligen finns det många olika sätt att lösa en kub på. Jag har ju bara följt instruktionerna där på dukanfixakuben.se.
Åh gud, och ni kanske också tänker på att jag inte kollar på kuben hela tiden när jag löser den, utan ibland så tittar jag liksom runt så här och ibland så bara kan jag till och med behöva blunda. Och det är för att de här instruktionerna som jag har lärt mig, de har fått lära sig som olika ramsor. För de olika lagren, de heter olika saker. Ifall jag kollar på kuben åt det här hållet, jag brukar ha röd sida mot mig själv. Då är det här som man skruvar på nu, det kallas för R för att det är på the right side. Här är U för det är up. Och det där har jag haft svårt med för jag tänker att U är underst. Alltså det där var jättekrångligt för mig i början. Men U är up, L är left och F är front. Ja men ni fattar. Och så finns det stort R och litet R. R är höger sida. Stort R, då ska man skruva den medsols, alltså som klockan. Men om det skulle stå ett litet R, då är det mot klockan. Men det blir ju tvärtom när det är på vänster sida. Eller typ om det skulle, här är ett litet R. Men ett litet L är så. Förstår ni? För att klockan byter ju liksom sida. Här går 1, 2, 3. Så då är det stort R. Men här går 1, 2, 3. Så här är stort L. Ja, ni fattar. Så det där, alltså... Det har varit jobbigt, men jag har till slut lärt mig den här kuben och jag är så nöjd över det här. Det har varit skitroligt, ni vet, jag gillar ju såna här grejer. Jag är ju värdelös på allting som har med allmänbildning att göra. Alltså om du skulle utmana mig i ett parti TP eller så här MIG eller någon annan så här frågesport som man behöver vara allmänbildad, så skulle ju du vinna över mig oavsett ifall du är liksom 7 år eller hur gammal du än är. För att jag kan ingenting, alltså jag är pinsamt dåligt allmänbildad. Men däremot så har jag är jätteduktig på så här, eller jätteduktig, men jag kan ju så här lösa så här, traditionella IQ-test är jag duktig på. Ni vet när man ska lösa så här formler och typ räkna ut mönster och sånt där. Det gillar jag. Jag går ju igång på sånt. Och det är därför som jag har haft så jävla kul den här veckan med den här lilla kuben. Men jag rekommenderar er alla testa, oavsett om ni är duktiga på så här matematiska mönster och sånt där eller inte, för att det var svinroligt, alltså beroendeframkallande kul. Och skitroligt att jag nu kan kryssa av nästa grej på min bucket list. Jag har ju fortfarande, jag tror att det är 4, 5 eller 6 stycken platser kvar som är tomma på min bucket list. Så ifall du har några bra förslag på vad jag ska uppnå eller lyckas eller göra det här året, så får du jättegärna lämna det i kommentarsfältet här under videon. Tack så mycket för att ni tittade idag. På söndag ses vi med en svinrolig video. Hoppas jag har inte klippt ihop den ännu, men jag och Anders har filmat den. Vi var på ett hotellrum. Och bland annat, alltså jag måste klippa in ett klipp här när jag är en larv. Ja, ni fattar, det är skitroligt. Det kommer bli asbra. Tack så mycket för att ni tittade idag, som sagt. Vi ses på söndag. Puss, hej då!